Nu ska vi prata musik, för det är ju inte alltid heller julefrid och tomtemys för alla under helgerna. Och därför har Pernilla Andersson gjort en annorlunda julskiva för oss som har svårt att hitta den där fridfulla stämningen. Och här är ett smakprov ur Julbetraktelser från Söder. Ner på gatan tänds lyktor och små lätta fotsteg mot Nytorget. Mamma, du lovade den största och finaste granen till mig. Och Sofia, hon lyser i mörkret så ingen behöver vara rädd. Hans ögon kan värma den kallaste vintern i mig. Snälla, låt mig alltid finnas där. Sofia. Vilken fin video. Tack så mycket. Vi skulle säga, du skulle ha sjungit här idag, men när du vaknade i morse så var rösten inte riktigt. Jag har ett virus som sitter. Du kanske hör att jag låter lite så här fräsig på rösten. Jag tycker du låter stämningsfull på rösten. Ja, men vad skönt. Vilken fin video. Är det privata barndomsbilder? Ja, det är pappa som har filmat. Han var väldigt tekniskt bevandrad. Så han har filmat min 7-årsdag och julen 1981. Och så har jag blandat in det med bilder av Greta Garbo-torg. Ja, för det här, den heter, den är betitlad också med Greta Garbo-torg, den nya plattan. Och, ja, den heter Vintersånger från Garbo. Det är där du sitter och jobbar till vardags. Ja, jag brukar skriva texterna åtminstone vid köksbordet när jag sitter och tittar ut och dricker Zoega Skånerost på morgonen, som den tant jag är. Men det här är ju en platta som innehåller texter som inte är den här glättiga färgglada fyrfärgshjulen där alla är glada och lyckliga, utan du har verkligen hittat det här vemodet som jag tror många av oss känner. Varför vill du göra den här plattan? Alltså, jag skriver ju mycket om var jag själv befinner mig liksom. Och för mig så har julen ofta varit ett upphov till liksom oro. När jag var liten så var man skilsmässobarn och då åkte jag tåg och flyg och bussar. Jag höll på från dagen innan julafton till någonstans runt 27 för att alla skulle få sin del av barnen. Liksom. Och sen kom jag på någonstans runt 20 att det behöver man ju inte göra. Det är inte jag som har skilt mig. Så då började jag istället åka så långt bort jag kunde på jularna till Indien och Thailand och liksom fira egen jul och så. Sen kom Sixten. Och han älskar jul. Han är så peppad som håller på att flyga ur sina kläder. Och då tycker jag att det är roligt igen. Och vi har det så pass bra så att vi firar alltid jul tillsammans med Sixten, jag och Dregen. Ja, för ni skilde ju för några år sedan också. Ja. Men hur var det då efter skilsmässan att fira jul? Det kan ju kännas lite hopplöst ibland. Nej, men alltså, det är en julafton börjar typ klockan 1 och slutar, om man vill, klockan 4. Man kan alltid hålla, säger Hampa, några timmar, tänker jag, för sitt barns skull. Och sen så är det ju, det är det lite jag skriver om på albumet också, det finns ju inga perfekta jular. Jag är ju inte den enda som har skilt mig, jag är inte den enda som har en pappa till exempel som är demenssjuk. Och förra julen fick jag flytta honom till ett hem och ljuga och säga att vi ska åka till Spanien, annars hade han aldrig packat väskan. Sen sitter man på julafton och känner sig som Judas. Jag tror att det är inte bara jag som är med om det, utan det är, det är nog väldigt många med om, tänker jag. Och då kanske de vill ha den här skivan. Jag är helt övertygad om att väldigt många kan identifiera sig med det här. Men, och din pappa bor på ett demensboende just nu också. Hur förhåller du dig till att han har drabbats just av en demenssjukdom? Han var ju den sista personen i världen som jag skulle kunna tänka mig skulle drabbas av Alzheimer som han har. För att han var så otroligt, dels teknisk och jätte begåvad och väldigt tänkande person, och det är han fortfarande fast utifrån sin Alzheimer-sjukdom. Så att det händer ju fortfarande väldigt roliga saker i hans tankebanor, men det är ju jättesvårt att hantera det faktum att man ser sin älskade förälder bli sjuk. Och det gäller ju även om mamma skulle bli sjuk också. Liksom. Såklart. Men du berättade, du ska ju sjunga för de boenden här där på hemmet där din pappa bor också. Och
Och att det satt en lapp i hissen. Jag tror jag kanske har en bild på den också. Ja, där man annonserar att Pernilla Andersson ska underhålla. Ja. Vad sa din pappa när han såg den här bilden? Liksom, de hade hängt upp en bild i hissen där det var en bild på mig och skivomslaget. Och så stod det Pernilla Andersson sjunger julsånger. Och så tid och när det skulle hända så pekade han på den och sa det är någon kärring som ska spela här på jul här och jag vill inte gå dit. Sånt där gillar inte jag. Nej, okej. Så står jag, det är ju det som är så... Och det är så komiskt för han har sån timing i det han säger. Han är väldigt, väldigt rolig pappa. Det är också det som gör att jag klarar så mycket av det här. Att i allting, man gråter lite bakom hans rygg när man inte orkar liksom. Och samtidigt så alltså ibland tycker jag så mycket synd om honom så att han blir så skitirriterad. Och vi satt på krogen och jag bara, hur är det pappa? Jag är så rädd att han ska sätta i halsen. Och så rapar han rakt ut. Och sen började han skälla ut sin jacka bredvid. Och personalen tyckte han var jätte... De fattade inte ens att han var sjuk. Mm. Så att det är liksom... Det är så här, ja. Men är inte det också... För jag förstår ju att du också blir ledsen ja, det när klart. Det är så här. Det är klart. Men att, som jag upplevde, jag kommer ihåg min första skilsmässojulen att jag liksom nästan satt och skrattade åt mig själv liksom i mitt elände när man var där inte hade barnen också för första gången och det var så knasigt alltihopa. Men vad ska man göra? Ska jag lägga mig ner och gråta? Ja, det kan man göra ett litet tag kanske. Man kan vänta in Carl-Bertil Jonsson. Man kan sitta och greja. Och grejen är så att jag tror väldigt många känner vemod och jag skriver om det på min platta, det här med julefrid. Vi jagar någon slags julfrid som ska vara så jäkla länge. Julfrid kommer i stötar, i alla fall för mig. Den kommer när alla har somnat, när folk har undvikit de här bråken som skulle kunna hända. När alla är tysta och lugna och fina, eller på en morgonpromenad dagen efter julafton. Då kan jag få enorm julfrid och bara känna att alla mår bra. Ingen dog. Liksom. Det känns som att... Man får gråta. Jag tycker att det är liksom... Mm. Varje gång jag kommer hit så står det om vemod och att jag är inte så himla... Jag är ganska glad. Du är en väldigt rolig person också. Ja, men jag känner att liksom, jag får väl ta på mig den där att jag tycker inte det är så farligt att lipa lite då och då. Liksom. Nej, nu känner jag att jag börjar lipa snart också. Jag vet inte varför, jag är bara trött. Men det kan vara att min röst låter så jävla rolig. Nej, fast det är ju det är som alltid, det är så banalt, men man behöver de här båda sidorna också för att komma åt den här liksom, nästan euforin, glädjen. Så, så måste man så kanske det faktiskt kan bli ännu starkare av att du tillät dig att droppa tårarna med rysgrön. Ja, men jag vet, jag blir så rörd av din berättelse om din pappa. Ja, men det är fint. Och så, det är ju... Jag tänker så här, att man måste få lipa lite, man måste få skratta. Och jag tror att folk håller på och spänner sig in i absurdum. Det är en vanlig julafton. Om det inte blev som ni tänkte er så kommer det en ny nästa år. Kommer det inte en ny nästa år så är det inte hela världen. Nej. Så länge liksom folk... Det finns värre problem liksom än julafton. Folk kan bara chilla lite, tycker jag. Men min bästa metod för att komma just den, det är att lyssna på musik. Så att då blir jag extra glad över att du har givit ut den här plattan. Ja, det finns så mycket cellofanjulskivor så du kan gå hem och gråta ut nu. Sitta med Niklas och gråta lite. Så kan du köra hans låt efter. Ja, okay. Jag tänder ett ljus. Vilket bra tips. Pernilla Andersson, tack snälla för att du kom hit och berättade om din musik och dina tankar. Ja. Hälsa pappa också. Ja, det ska jag göra. Tack så mycket för att du kom hit. Och kom tillbaka och sjung nästa gång också när du har repat dig lite.